Adil Kiesel, sportchef för Östersunds FK. Vi har nu förlorat mot Varberg och vi kommer nästa år spela i Superettan. Hur är känslorna just nu? Men det är klart att det är väldigt tungt så här, tätt inpå. Men det är någonting som vi också har bearbetat under en längre tid. Vi har vetat om att det har varit en tuff sits egentligen sedan starten. Så att nu så här tätt inpå så är det väldigt tungt. Men vi lägger oss inte ner och dör. Vi har haft en tuff säsong med ett transferband, vi har haft tränarbyte. Hur har de bitarna påverkat det här? Egentligen så har allting, det är svårt att peka på någonting sådär specifikt. Men det är många saker som har gått väldigt, väldigt tungt och vi har fått jobba i uppförsback egentligen hela året. Så att peka på någonting sådär specifikt är svårt. Men går igenom hela säsongen så har det varit väldigt bökigt och känslan är nästan att det är skönt att det är över fast det är väldigt tungt. Hur ska den sportsliga delen gå framåt just nu? Nej, men vi har varit förberedda och jobbat på två olika scenarier egentligen sedan starten. För det är för oss, vår uppgift har varit att förbereda oss för 2022. Och nu egentligen så blir det att vi kan påbörja arbetet tidigare än planerat. Så att redan på måndag så sätts det igång och då påbörjar vi arbetet för att vara så starka som möjligt för i slutändan är ÖFK ett lag som ska vara ett lag i Allsvenskan och det är där vi siktar mot. Sen om det blir om ett år, två år eller tre år, det får vi se. Men arbetet börjar redan på måndag och så ska vi vara jävligt bra i januari igen.